43 tonn radar skrev en olikhet med två variabler där punkterna negativ 1 och 5. Skriver vi negativ 1 och 5. Här är den punkten. Och 5 och negativ 3. 5 och negativ 3. Där är den punkten. Så om jag har och sen tillhör lösningen men inte punkterna. Så det går att om jag har här. Jag kan ta en svart först. Om jag har den här. Betyder att den ingår. Så det är en lösning. Så en av de lösningarna ska vara i. Är lika med, eller det ska vara 0 och 0 inte, där inte ingår. Så det betyder vi pratar om ovanpå linjen. Så det måste vara större eller lika med negativ x plus 1. Det går också på det här hållet. Så. Så. Den skulle jag använda en annan penna. Så det skulle vara i är större eller lika med. Har vi negativ 2x minus 2. Det går också en annan penna här nu. Det går också här. Så. Så länge ni ska inte gå igenom 0 och 0. Allt funkar. Och ska inte den här. Ni ska inte gå över den. Den tredje lösningen. Större eller lika med. Negativ 2x. Plus 1. Det går också på det här hållet. Så. Har vi i är större eller lika med negativ 2x plus 3. Så går du igenom ändå så här. Därför det är större eller lika med. Okej, det finns många lösningar. Det här är vårt A. Titta på B. Vad säger B? Markera ett koordinatsystem det området som svarar mot lösningen. Då i er bok i alla fall är den vita är de som är lösningen. De som de markerar, jag markerar här. Så om vi pratar om det första svarta, jag skulle kunna sudda allt här. Där. Så suddar jag bort allt den här. Det var min första lösning där. Negativ x minus. Så pratar jag om den vita där. Som är lösningen. Och den där med färgen är inte lösningen. Det är den som er bok säger. Men i miniräknare, det är den som skulle med den svarta färgen då. Och den vita är inte lösningen. I er miniräknare.